Jag hade egentligen ett minne som precis vem som helst. Till och med skulle jag säga ett sämre minne än de flesta. Fram till för ungefär 5 år sedan. Då när jag av en slump råkade hitta en bok när jag gick runt i Skövde stadsbibliotek. Där det stod att vem som helst kunde få ett fantastiskt minne. Det rekord som jag är mest stolt över är mitt svenska rekord i att rabbla upp decimaler på pi. Jag rabblade upp egentligen 15 000 decimaler då som jag hade memorerat. Men tyvärr så hade jag fel på den 13 209. Men det blev ändå nytt svenskt rekord då. Och det tog ungefär 4,5 timmar att sitta och rabbla upp de här. Så det var ju liksom även lite av en fysisk utmaning. För att kunna memorera så här enorma mängder information så måste man på något sätt strukturera upp det. Och då brukar man använda sig av det som kallas för ett minnespalats. Och det låter väldigt fint, men det är egentligen bara en plats vilken som helst som man tänker att man går en lång promenad igenom och placerar ut de här bilderna då i ordning längs med den här långa promenaden. Och när jag till exempel skulle memorera de här 15 000 decimalerna på pi behövde jag ett riktigt stort minnespalats. Och då använde jag förstås Skövde eftersom att jag har väldigt bra koll på hur det ser ut. Och det är så väldigt många platser i stan som jag tydligt kan visualisera och lägga ut bilder längs med då, i huvudet. Så då sa jag en lång promenad som började vid mitt hus och sen så började jag bara gå liksom, ner för bildningsutbildningen och sen så genom hela stan och upp på berget och tillbaka igen och runt här. Och jag har just nu jag har lagt ungefär 20 000 decimaler i Skövde. Jag tror att det får plats kanske en 10 000 till då innan jag får ta det mentala tåget i Göteborg.